Och så har vi punkt 98 som handlar om motion 161 som finns på sidan 229 samt förbundsstyrelsens utlåtande som finns på sidan 230. Ordet är fritt. Här har jag heller inga talare. Kan vi gå till beslut? Svaret är ja. Då har jag förbundsstyrelsens bifallsyrkande till motionen. Kan det bli kongressens mening att bifalla förbundsstyrelsens bifallsyrkande? Ja. Svaret är ja.